Så syftet med hijab, utöver att visa att man tror på Gud och underkastar sig Gud, är att dölja sin skönhet. Hijab är Guds sätt att hindra kvinnor från att bli sedda som sexobjekt genom att betona det inre istället för det yttre. Det handlar om blygsamhet och måttlighet, att inte klä sig provocerande och uppmana till lust. Det handlar om att hindra kvinnor från att uttrycka sin sexualitet. För sexualitet är en privatsak som bara hör hemma bakom stängda dörrar inom ett äktenskap. Det är resonemanget. Så med allt det i åtanke så är det riktigt jävla sjukt att låta barn bära hijab. Vad fan har en 9-åring att vara blygsam över? Täck för ditt hår och ha inte på dig shorts. Det ser för sexigt ut. Det ser för sexigt ut! Tänk om de goda muslimska männen bara ser dig för din 9-åriga fitta och inte ditt intellekt. Ska man verkligen slutshama 9-åringar? Ska en 9-åring behöva ha en jävla sak på huvudet för att du ska fatta att man inte borde knulla henne? Det är ju ren jävla pedofili. Att små tjejer har på sig hijab betyder att deras kroppar blir sexualiserade. Bördan av kyskhet borde inte läggas på minderåriga. Det borde vara olagligt för unga tjejer att bära hijab. För enligt den religiösa innebörden så visar slöjan att man har tankar på att vara sexuellt aktiv och välja en partner för äktenskap. Är det någonting som 12-åringar borde hålla på med? Att barn bär hijab är ungefär lika vidrigt som skönhetstävlingar för barn, och stringtrosor för barn, och värderade BH:ar för barn. Eller 9-åringar i avslöjande kläder som dansar runt i tveksamma dansföreställningar, och 11-åriga popstjärnor som gör sexiga musikvideos. Och jag betonar verkligen ordet sexiga i citattecken. Det är väldigt märkligt att det finns samhällen på jorden där man sätter 18-årsgräns på porr för att det är så viktigt att skydda barn från sex. Men det är helt okej för barn att vara sexiga. Vissa kommer säkert säga att hijab bara är ett klädesplagg. Är du efterbliven eller någonting? Det är inte en vanlig jävla halsduk som du köper på Åhléns. Det är ett plagg med religiös innebörd. Det är direkt kopplat till islam. Läs Koranen så kommer du förstå den sexuella innebörden i det hela. Det står att både män och kvinnor ska sänka sin blick och utöva blygsamhet. Det enda jag menar här är att hijab ska vara ett personligt, medvetet val som kvinnan gör helt av eget initiativ. Inte någonting som familjen har pressat på henne. Vissa kvinnor tycker att hijab får dem att känna sig som inlåsta i en bur, av uppenbara skäl. Medan andra kvinnor tycker att det är befriande, för de känner att hijab befriar dem från samhällets utseendesfixering och skönhetsideal. Vilket är någonting som många män kanske inte förstår, eftersom de flesta män inte vet hur det är att behöva sminka sig varje dag. Med hijab så behöver man inte oroa sig för hur ens hår ser ut eller ifall man är söt nog. De här tjejerna täcker för sig så att en kille ska lära känna dem för deras personlighet och inte deras utseende. Det finns en charm i den där tanken. Vi lever trots allt i ett väldigt ytligt samhälle där det inte alls är ovanligt att män ljuger för kvinnor och säger att de älskar dem och lovar dem precis vad som helst bara för att få knulla i 10 minuter. Det är inte alls ovanligt att män utnyttjar kvinnor sexuellt på det här viset, så tro mig, jag kan förstå varför vissa skulle lockas av hijab. Och ifall en vuxen kvinna vill bära slöja så ska man respektera det på samma sätt som man respekterar nunnor. Men då ska det vara just en vuxen kvinna som har tagit det vuxna beslutet. Det ska inte vara ett beslut som är resultatet av många års hjärntvätt och social press. Ifall man inte får knulla barn så borde man inte få utsätta dem för religion heller. Man brukar säga att barn inte är redo för sex, och det stämmer, men de är inte redo för religion heller. Till och med vuxna människor kämpar med att förstå religion. De studerar religiösa skrifter, de diskuterar med varandra, de tolkar saker olika. Ibland så leder till och med de tolkningarna till våldsamma konflikter. Kolla bara på Mellanöstern. Hur fan ska man tvinga på barn någonting som inte ens vuxna människor kan klura ut och hantera? Men vi måste ju kunna lära barnen god moral. Yeah, du behöver verkligen en 1000 år gammal jävla bok för att lära dina barn att man inte ska stjäla och mörda. Det är liksom inte en slutsats du hade kunnat komma fram till på egen hand. Nej då, någon måste peka ut det för dig. Om du behöver religion för att kunna avgöra vad som är rätt och fel så saknar du empati och intelligens.
Inte religion. Varenda ideologi, varenda idé, varenda tanke bör dömas inte bara utifrån sin potential för gott, men även sin potential för ondska. Med religion är risken helt enkelt för stor att barnets personlighet förtrycks, och det sista en ung människa i sitt utvecklingsstadium behöver är att bli förtryckt bara för att man är sin egen person. Som att inte skolan och samhället gör tillräckligt mycket skada som det redan är. Att utsätta barn för religion borde vara olagligt eftersom det är psykologisk tortyr. Vet du hur lätt påverkade barn är? Vet du hur lätt de har för att tro på lösa fantasier och inbilla sig saker? Att helt seriöst säga till en ung person vars hjärna inte är fullt utvecklad att de kommer bli torterade i all evighet ifall de inte skaffar vissa åsikter är omoraliskt, sjukt och en form av övergrepp. Det finns en anledning till varför man inte får knulla 12-åringar. Även ifall de är med på det så är det ändå utnyttjande, för i den åldern är man egentligen inte kapabel att ge samtycke. Man kan inte fatta väl avvägda beslut. Vuxna beslut. En vuxen person är dessutom i ett maktöverläge gentemot en 12-åring, mer än vad de skulle vara med en människa som är i samma ålder. Dessutom är det inte ovanligt att den unge är i en beroendeställning till den äldre. Att utnyttja den ställningen är just utnyttjande. Samma sak gäller religion. Kan även gälla politik. Unga människor mer eller mindre tvingas in i vissa åsikter på grund av beroendeställningen de har till sin familj. På grund av att de vill ha acceptans och bekräftelse från sin familj. Det är då omoraliskt av familjen att använda ett känslomässigt beroende för att forma barnet efter sina egna behov och värderingar. Det är det de religiösa föräldrarna aldrig fattar. Att barnet måste bli religiöst handlar om föräldrarnas behov, inte barnets. Barnet klarar sig gott och väl utan religion. Men det är klart, jag ska uppfostra mitt barn efter vad jag själv tycker är rätt. Jag skulle inte tåla att se dem växa upp och bli toleranta mot homosexuella och ateister och kanske ha sex innan de har gift sig. Man ska inte försöka maskera åsiktsfascism som uppfostran. Om ditt syfte med att skaffa barn är att skapa en kopia av dig själv så borde du verkligen inte skaffa barn, för herre jävla vad sjuk i huvudet du måste vara ifall du skapar ett liv enbart för att kunna inskränka och dominera det livet. Enbart för att ha en slav som du kan forma till en exakt avbild av dig själv. Om inte det är ett inhumant brott så vet jag inte vad fan som är. De kan faktiskt ta bort slöjan ifall de vill när de blir äldre. Yeah, som att det skulle vara så jävla enkelt att bara ta av sig slöjan efter en hel uppväxt av det kommer hända dåliga saker ifall du tar av den där slöjan. Som barn är man som mest formbar och sårbar. Om du måste hota och hjärntvätta ditt barn när de är som mest sårbara så att de ska ha samma åsikter som du, vad säger då det om dina åsikter? Då kanske dina åsikter är skit! Om din religion verkligen vore så logisk och fantastisk så skulle du inte behöva slå till när de är som svagast. Religion handlar om hela din uppfattning av verkligheten. Vad allt det här är och svaren på de stora frågorna. Men din uppfattning av verkligheten är någonting som kontinuerligt utvecklas och formas genom erfarenheter och intryck. Det är lite det som är grejen med att växa upp och börja förstå världen. Det är en komplicerad, långdragen process som även fortsätter långt in i vuxenlivet, för det finns alltid mer att lära sig. Därför är det helt jävla efterblivet att kräva att ett barn ska bli religiöst och välja hela sin uppfattning av verkligheten när de vet som allra minst om världen. Låt en människa växa upp. Låt den människan få forma sina egna idéer utifrån sig själv och inte utifrån tryck från omgivningen. Ifall de sen fortfarande vill välja din religion, ja då kanske det ligger någonting i din religion. Då kanske det finns idéer som är värda att ta till sig. Ifall de inte vill det, ja då finns det kanske en väldigt bra anledning till varför de inte vill det.